Vi är på väg till startplatsen. Startpinnen rullar. Och det är tredje loppet, V43 lunchdublett. Det handlar om struken nummer 8. Och favoritkort innan start, $2 Hornline, 16 för 10, och de har nu 100 meter kvar till start. Där släpper bilen i vägfältet, invändigt försöker nummer 1 Princess V, och lägger ut också 4 Summer Windows. 4 Summer Windows tar hand om ledningen. Där utvändigt också nummer 5 Jippi Jolie, vi har i spåren 6 Certosito. Hängande till spåren som backas ner gör 3 Lass Kaviar. Där i andra part utvändigt sitter favoriten $2 Hornline. Vi har också där i ett andra spår 9 Kattis Palema. Har i sin rygg 7 Starlight Hills. Längre ner på innerspår finns också 10 Super Dry Pellini. Har i sin rygg 11 Gambolin. Fram där nu i spåren då nummer 6 Certosito öppnar halvarvet. Det gör 4 Summer Windows på 1.13,8. I rygg på ledaren Princess V, andra paret utvändigt Jippi Jolie. Där finns i tredje paret ensam nummer 2 $ Hornline, skuggas av Kattis Palema, fram invändigt Super Dry Pellini. Där också invändigt Gumball In. Vi har också avslutningsvis i andra 12 Atlas Vendil. Strax har vi passerat 1000 meter. 4 Summer Windows leder. Har nu kommit upp och avverkat varvet på tiden 1.16,5. Då aviseras det angrepp ifrån kön. $2 Hornline, 9 Kattis Palema, 7 Starlight Hills. Vi har också 12 Atlas Vendil. Då kommer han snabbt fram i spåren. $2 Hornline. Upp på utsidan. Tar sig förbi nu med ned 900 meter kvar. Då har vi en ny ledare på väg fram i spåren. 9 Kattis Palema har i sin rygg Starlight Hills. Där också Atlas Vendil. När vi nu har dem ut på den sista bortre långsidan leder $2 Hornline. Får nu strax Kattis Palema på utsidan. I rygg på ledaren 4 Summer Windows. Där instängt läge nummer 6 Certosito. Snabbt fram också nu nummer 7 Starlight Hills. I tredje spår har vi också nummer 12 Atlas Vendil. Vi har dem nu strax in i slutsvängen. $ Hornline, Starlight Hills är uppe som andra. Fram som tredje nummer 12 Atlas Vendil. Men nu har de med 400 meter kvar $ Hornline, Starlight Hills, Atlas Vendil försöker ta sig närmare. De provar långt ner i spåren. Nummer 3 Lass Kaviar äntligen fått fritt spelutrymme. Men det är långt fram till en bortflyende $2 Hornline som nu har 200 meter hem. Kommer ensam in på upploppet. Atlas Vendil försöker att närma sig något. Nummer 120 kvar $ Hornline, Atlas Vendil. En säker längd till godo. Har $2 Hornline. Vinner lopp 3, mästarna söker Robert Berg, vinner före 12 och hårt om tredje. Ja, vi skojar lite grann Robert Berg här och jag säger åt honom. Det är väl inte svårt att köra felfritt med det här, men vi ska väl reda ut lite. Lite vanskliga, men det var så lite kritiskt ut efter 100 meter tyckte vi på den sidan. Ja, han tog några steg här då vid mål nummer 2, så att, men ja, det var satt lugnt att han hittade en ben som tur och det var väl ingen riktig fara ändå tycker jag. Vad har du jobbat med sen han kom in hos dig? Nej, men jag tycker att mentala har varvat ner på honom. Han tror mer på allting liksom. Och man får han liksom väldigt lugn innan loppen och grejer nu. Så att, ja, sen travar han väldigt bra givetvis, men det går ju ofta hand i hand också. Är det som har fått tag i ett riktigt gott vin när man får tag i Red Cash och Love You hästar? Ja, precis. Det är ju fint om man får börja låna dem här. Jag har inte haft så mycket Red Cash och Maskelhyll, men nu har jag ju bara fått det sista 18 månaderna och det blir lite lättare att skicka dem i spåren. Grattis! Tack för det! Och så ska vi